Antalet patienter ökade markant under andra hälften av 1800-talet. Så att man kände behov av en ny huvudbyggnad och den stod färdig 1885. Det är den som jag står vid nu. Och den inrymde sjukhusets administration. Det finns ett kapell här inne. Och sen var det de manliga vårdavdelningarna. De kvinnliga vårdavdelningarna, de fanns i de äldre husen på området. Kapaciteten som fanns för att ta emot patienter blev i och med det här 400. Och det här var ju ett eget litet samhälle. Området var inhägnat. Man måste passera en portvaktstuga för att komma in och ut. Och det var inte enbart att man ville hindra patienter från att rymma, utan det var också att man inte ville ha in nyfikna hit som kunde komma för att reta patienterna. Hade man däremot en anhörig som var intagen, då fanns det bestämda besökstider när det var fritt fram att komma. Men vi vet att många patienter som hamnade här, de blev övergivna. Det uppfattades av många som alldeles för skamfyllt att vistas vid ett hospital.